Först ut är Nathalie med co-driven Ludvig. Mina svagheter i bilen är kopplingen. Jag är inte riktigt kompis med den, för jag tycker att den ska släppa saktare än vad den egentligen ska. Nej! Fan, du kör ju in i den! Nathalie vet inte vad dragläget betyder. Hon har ingen aning om var dragläges spaken sitter. Dragläges-spaken finns inte ens, va? När jag ska göra en grej så gör jag det bara rakt av och så stänger jag nu av allt det här. Ludvig, känner du dig bekväm med uppgiften? Det här blir svårt alltså. Vi måste kolla bak, ja, på skyltarna. Ja. Eller så kollar ni rakt fram så ni inte missar förbudsskylten. Jo, men här. Får man lov att köra här? Nej, där är det förbjuden infart. Jesus. Ja, kör in här. Kör mot det. Stanna, ja, det är bra. Jag ser inte, vad står det? Ja, Nathalie, vad ser du för något? Det ser ut som man sitter och åker på en gräsklippare. Nej, gräsklippare är nog inget man brukar varna för. Nej, okej. Okay. Okej, Nathalie, kom igen nu. Jag är på din sida. Ja. Hon vet inte vilken växel hon är i. Ja, men backen ligger där hemma hos mig. Ja, fast Nathalie, nu är du i storstan och här har vi gaspedal också. Fick jag motorstopp? Oh my god. Hon är ju jättedålig. Ja. Jag vet, bilen är inte den bästa alltså. Men lägg in växeln nu och kör till nästa vägmärke. Så ja. Har vi någon gubbehinder där som man ska... Lägg fram. Hur gör man för att få bilen att bete sig sådär när det inte är något i vägen? Handbromsen ligger i. Har du handbromsen i? Nej. Är du säker? Ja. Handbroms eller inte, nu är det dags att redovisa vilka vägmärken ni såg. Jag skriver på rösten. Nej, men det var det jag kunde. Var det med T här? Sen var det... T. Ja, och sen var det en sån. Vad betyder den här skylten, Nathalie? Alltså, jag har aldrig sett den. Jag vet inte. Ludvig? Jag tror det är tung last. Är formen på den här rätt? Nej. Jag har aldrig någonsin sett ett förbud mot ojämn väg. Sen går vi över till den här moppekillen på gräsklipparen. Ja, fantastiskt. Just den kombinationen har jag aldrig tidigare sett. Nu pratar vi om körningen, Nathalie. Du körde ju så ryckigt. Tänkte med handbromsen. Ja, men den här har du provat, den bilen. Ja, det har jag. Ja, och den går faktiskt ryckigt i sig själv. Nathalie, oss emellan, hur var det egentligen med handbromsen? Ja, det var ju faktiskt att jag hade handbromsen i.